Så varmt välkomna ikväll. Jag heter Gloria Andersson. Jag är född och uppvuxen i Transylvanien i Rumänien. Sedan 2012 driver jag resebyrån Experience Transylvania som har huvudkontoret här i Sverige. Och på vårt andra kontor nere i Transylvanien så har vi Nora Vintila, min kollega och syster, för att vi är ett familjeföretag. Servus Nora! Servus från Transylvanien, från Sibiu, eller Hermannstadt som det heter på tyska. Jag heter Nora Vintila och är certifierad guide här i Transylvanien och i hela Rumänien, lokalguide här i Rumänien. Välkomna! Ja, tack Nora, och tillsammans har Nora och jag presenterat den här kostnadsfria online-serien som heter Resa hemifrån. Det har vi gjort sedan mars 2020, alltså när pandemin startade, så började vi med online-resor som ett substitut för verkligt resande under pandemin, eftersom det var väldigt begränsat med resor. Och nu är vi tillbaka till nästan normalt läge, kan vi säga. Alltså vi har haft några resor till Transylvanien, nu är det tillbaka lite grann med osäkerheten, men vi hoppas och tror att vi utan risker kan organisera våra resor till Transylvanien och andra resmål under nästa vår, alltså från och med våren 2022 och under hela året nästa år. Men tills dess så håller vi oss till online resor under denna period, och idag vill vi ta mer på en virtuell resa nu för att titta och hitta Draculas slott. Och vi drar lite fördel av den här högtiden som firades nu i helgen, alltså över hela världen under denna period, under olika former. Vi har Halloween som är det mest kända eller mest överspridda. Vi har Alla helgons dagar i Sverige, vi har Ziua Morților i Rumänien, vi har Dia de los Muertos i Mexiko och så vidare. Men vi tänkte att just den här är en bra tid för att försöka avslöja mysteriet bakom platsen för det verkliga Draculas slott. Ja, det stämmer, och det finns många slott som claimar titeln Draculas slott. Men vilken är det verkligen? Är det Poenari, Vlad Draculas citadel byggt i området Argeș? Är det Brans slott på gränsen mellan Transylvanien och Valakiet? Eller är det Slane's Castle i Cruden Bay, Skottland? Detta är nog något nytt, och vi förklarar strax vad det är vi menar med det. För ni är säkert förvirrande att vi pratar om Skottland när vi är Transylvanien-specialister, eller? Ja, precis. Det är lite förvirrande med alla dessa nya namn, ganska okända namn egentligen, så det är inte... Förutom Brans slott så är de andra namnen inte så kända. Men vi börjar med Poenari-citadellet. Ett väldigt okänt namn för gemene man, kan man säga, alltså för internationella gäster. Men ganska känt för rumäner och för de som är väldigt intresserade av Dracula. Men låt oss presentera det lite grann. Alltså Poenari, det är ett slottsruin i Rumänien. Det var en av Vlad Polspetsarens fortifikationer. Vlad, den rumänska fursten som ansågs som den främsta inspirationsfiguren till Dracula, fastän det inte riktigt är så. Vi har lite mer komplicerade förklaringar till det. Så Vlad, den här rumänska fursten, Vlad Polspetsaren, eller Vlad Tepes som han heter på rumänska, han insåg potentialen för en slags försvarsanläggning högt uppe på ett brant stup. Det var bland klippor, precis som det syns här på bilden. Och detta var alltså det här är fortfarande ett riktigt plats, det är en ruin som man kan besöka, så det är öppet för besök. Och Vlad Polspetsaren reparerade eller konsoliderade strukturen under sin regering. Strukturen var byggt på 1300-talet av sina företrädare, och Vlad gjorde det här till en av sina viktigaste fästningar. Han byggde om det tidigare slottet, och det här ligger på vänster sidan av floden Argeș.
Och det här gjorde han på 1400-talet. Och floden Argeș befinner sig i regionen Valakiet i Rumänien. Alltså inte direkt i Transsylvanien. Men vi förvirrar inte mer än så, utan vi kan säga att Poenari-citadellet kan kopplas historiskt på riktigt med den verkliga Dracula, eller Dracula, den historiska figuren Vlad Bålspetsaren. Men detta imponerande citadel har ingenting att göra med romanfiguren greven Dracula, alltså med den här påhittade figuren, men den mest ikoniska Dracula som vi känner till från romanen och från alla filmatiseringar och alla kommersiella produkter runt omkring vampyrgreven. Precis, men för att undersöka djupare vart någonstans Draculas slott äntligen finns, då måste vi ta en titt på självaste Bram Stokers roman, Dracula. Den irländska författaren valde just Transsylvanien som platsen för slottet som ägdes av seklergreven Dracula. Men finns det något slott som liknar författarens beskrivning, Gloria, vad tycker du? Det finns. Det, för att kunna påpeka det, eller för att kunna bevisa det, så skulle vi behöva det här citatet. Så vi behöver gå direkt till romanen Dracula i kapitel 2. Och här har vi ett citat på engelska framför er, och så gör jag det på svenska lite grann. Översättning. Så det lyder så. Slottet ligger i, eller på kanten av ett fruktansvärt stup. En sten som faller från fönstret skulle falla 1000 fot utan beröring. Så långt som ögat kan nå finns ett hav av gröna trädtoppar med en djup klyfta emellan. Här och var finns det silvertrådar där floderna slingrar sig i djupa raviner genom skogarna. Men jag vill inte beskriva slottets skönhet, för när jag hade sett utsikten utforskade jag vidare. Och det var dörrar, dörrar, dörrar överallt. Och allt var låst och bultat. Det finns ingen annan utgång än fönstren. Vad tycker du, Nora? Vilket slott passar denna beskrivning bäst? Bra fråga. När det gäller utsidan av slottet så har vi en teori faktiskt. Om en plats i Transsylvanien brann slott. När det gäller insidan gäller det ett helt annat ställe och det är Scotland, Cruden Bay, slottsruinen Slane's Castle. Men låt oss förklara. Först tar vi Transsylvanien. Bram slott. Varför valde författaren just denna som Draculas lya? Bram Stokers ättling, Dacre Stoker, som vi jobbar med faktiskt, gjorde en djup analys av författarens anteckningar och forskning för att skriva romanen. Dacre Stoker, vars gammal farbror är faktiskt Bram Stoker. Så Dacre är också författaren i sin tur, som Bram Stoker var. Han gick i sin gammal farbrors fotspår och läste alla böcker som Bram hade lånat på biblioteket London Library. Och han gick genom Bram Stokers dagbok och anteckningar och satte ihop pusslet. Och här har vi Dacre Stoker på bilden. Så tack vare Dacres forskning så fick vi reda på att Draculas författare blev inspirerad av slottets yttre utseende och geografiska läge av två böcker. Och nu pratar jag om Brans slott. Det finns en bok av Charles Bonner och en bok av Elisabeth Mazzucchelli. Och här i de två böckerna finns det teckningar som framställer Brans slott.
Och när jag tittar på skisserna och läser Brams korta beskrivning av exteriören av Draculas slott, är det logiskt att dessa skisser är vad han använde som modell. Dock, ni som har följt vår resa hem ifrån serien tidigare, ni vet om att Brams slott egentligen är mest förknippat historiskt med drottning Marie av Rumänien och inte så mycket med Vlad Polspetsaren. Men Bram Stoker använde ett annat slott i Cruddenbay, Scotland för sin inredningsbeskrivning. Så Bram Stoker spenderade mycket tid i närheten av Slane's Castle. Bram Stoker var inspirerad av den dramatiska naturen i Aberdeenshire med branta klippor precis ovanför havet. Slane's slott är idag en ruin, men i slutet av 1800-talet när Bram Stoker skrev romanen Dracula så var slottet fortfarande bebott av greven av Errol, eller som man ser på engelska The 20th Earl of Errol, som var löjtnant på brittiska kungliga kavalleriet. Och låt oss nu ta denna kombination av Brams slott här på utsidan och Slane's Castle på insidan och flytta det till en helt annan region i Rumänien, i Moldavien för att vara mer precis. En annan forskare, vän till Dacre Stoker, som heter Hans de Roos, upptäckte en mystisk anteckning med breddgrader i Bram Stokers dagbok och insåg att detta var läget där han ville placera det fiktiva slottet. Och Dacre gör nu en dokumentärfilm om just detta. Och här i den korta filmen, i trailern, kommer ni kunna se Bram Stokers anteckningar med det geografiska läget. De här breddgraderna, det är ett mysterium för att de är faktiskt upp och ner, alltså de är inverterade. Så det här upptäckte den här forskaren som du nämnde, Hans de Roos. Så det var väldigt intressant, det är en ganska ny upptäckelse kan man säga. Det hände kanske för 2-3 år sedan, eller hur? Ja, det är inte så långt sedan han hittade. Precis. Och här har vi boken av Charles Bonner som Nora nämnde. En väldigt, väldigt intressant bok som heter Siebenbürgen. Nu läser jag den på tyska men den finns på engelska också. Och här är Brams slott. Så den här boken har vi bevis genom bibliotekskorten som sparades från slutet på 1800-talet. Vi har bevis på att Bram Stoker läste den här boken. Och här har vi det enda slottet som beskrivs i den här boken och som finns även, alltså beskrivningen finns i Bram Stokers roman. Varifrån vi drar slutsatsen, eller Dacre Stoker bättre sagt, drar slutsatsen att det är exteriören på Brams slott. Så ja, vi går vidare då. Ni kan föreställa er att författaren använde delar av Slane's slott från Skottland och Brams slott i Transylvanien, men han valde att placera slottet på bergstoppen i Svorul på den inaktiva vulkanen i Kalimany naturreservat i östra Rumänien, eller hur Gloria? Precis, och Bram Stokers fantasi lockades just till det här stället på grund av de vulkaniska bergen som finns här. Så han hade egentligen ursprungligen för avsikt att i romanen ha ett vulkanutbrott i slutet av berättelsen, direkt, eller i slutet av handlingen, av romanens handling, direkt efter att greven, alltså greve Dracula, hade fått en kniv in i hans hjärta, enligt den traditionella vampyr-slayer-proceduren. Och
På den tiden, alltså på 1800-talet, så hävdade myter att vulkaner var portaler för djävulen att nå sitt hem, alltså helvetet, eller inferno, eller Hades, eller hur man vill kalla det. Så det var väldigt vettigt för Bram, som var väldigt noga med detaljer, alltså allt, även om det är fantasi och fiktion, så ville han ha inspiration i fakta. Så det var väldigt vettigt för Bram Stoker att placera sitt slott, sitt fiktiva slott, här, bortom Borgo Pass, alltså det ökända bergspasset mellan Transylvanien och Moldavien som står i romanen. Så bortom Borgo Pass, eller Borgo bergspasset, har vi bergstoppen Izvorul Kaliman. Ja, det stämmer. Och nu kan vi faktiskt, ja, så slutsatsen vi kan dra efter all denna forskning är att Draculas slott, som framställts av den irländska författaren Bram Stoker, är faktiskt en blandning eller en sammanställning av följande. Ja, här har vi Dacre Stoker just på den platsen. Där. Precis, här är han på den vulkaniska bergstoppen, eller hur? På ja, Izvorul Kaliman, ja. Precis. Mm. Han tog romanen hem. Ja, just det. I hans hand har vi en kopia på originalversionen, alltså precis så såg det ut när det publicerades 1897, alltså med den där bokomslaget. Och sen, jag tror att det finns några bilder på Borgo Pass, just det, här, Borgo Pass, alltså Borgo Bergspasset, eller Passul Bergului, som det heter på rumänska. Och här är Nora, där hon guidar en grupp där, på Borgo Pass, ja. Och jättefint, det är ett så fint område, underbart. Ja, men tillbaka till slutsatsen. Ja. Jag säger igen att Draculas slott är faktiskt en blandning eller en sammanställning av följande. Brans slotts yttre utseende och geografiska omgivning i Transylvanien. Sen har vi interiören med det åttakantiga rummet som var inspirerad av Slanes slott i Skottland. Och 3. Den vulkaniska bergstoppen Izvorul i Moldavien. Och dessa 3 tillsammans formar den virtuella Draculas slott. Ja, den fiktiva eller fantasiens Draculas slott. Det är en sammanställning av dessa 3 ställen. Och säkert så finns det även andra inspirationsställen i beskrivningarna. Eftersom Bram Stoker använde väldigt mycket beskrivningsbild. Alltså han var själv, enligt Dacre Stoker, så var han själv amatörkonstnär. Så han målade väldigt gärna eller ritade väldigt gärna. Och det här är alltså resultatet. Ett slott som egentligen inte riktigt finns, men det närmsta verkliga slottet är faktiskt Brans slott. Så det är därför det är så många resenärer som besöker detta slott. Så det är, på ett normalt år så är det över 1 miljon besökare på Draculas slott i Transylvanien. Nu de senaste 2 åren har inte varit normala, men bortsett från det. Men det som är väldigt roligt är att nästa år firar vi ett jubileum faktiskt i samband med publikationen av romanen Dracula. Det är alltså 125 år sedan Bram Stoker publicerade romanen. Och det är den 26 maj, det är faktiskt dagen då vi firar det. Men hela nästa år så kommer vi på Experience Transylvania faktiskt organisera resor till alla de här platserna som vi har pratat om, som några har berättat så fint om. Alltså både Transylvanien såklart, som vi alltid gör, men även Skottland, England också.
Och även Moldavien, som är en annan region i Rumänien. Så håll utkik på vår hemsida. Vi har faktiskt även Irland på agendan för nästa år. För det är där Bram Stoker är född. Så han är en irländsk författare som flyttade till England sen. För de här programmen, de kommer väldigt snart. Håll utkik på vår hemsida för detaljerade program på de här resorna. Och nu, kära onlinegäster, nu är vi klara med vår berättelse. Tusen tack för att ni har varit med och vi ses till nästa gång. L'arrivederci!